شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كميت سنحكم حسن جس فشاملين جس فريد وارمير كم تقول جيزين معلتي زخون قال حزنا نمت زبلت قال نزبلت معلت زبل برنامجنا لو مدما أنا حاكم سلاح الدين مسحاكم سيمتينا لنا Då är det dagliga ordet som vi sänder, det bästa ordet för den bästa dagen. Mer brodersallad, jag är producent. لما نكافلو قال أيتو هايو زبلي. Och dagens ord som vi kommer kolla på det är bekymra dig inte. أيتو هايو. Bekymra dig inte. مخنياتو أب هيوتنا نتبقى معلتنا هيوتنا كابز بلاشو حدث معيت انت الله غينو هايو. Och om det finns en känsla som kan förstöra våra liv i vår vardag, det är sorg. متحف كزارب كله مثال 10 تغلت 25 I Ordspråksboken kapitel 12 vers 25. أتي قبل بسبب زحدر رجوهي نعو يسقطه سنايك الجنا باهيبلو. Och det står så här: bekymmer tynger en mans hjärta, ett vänligt ord ger den glädje. جوهي أبزلو دستا حجوس يلن. Där det finns bekymmer, där finns det inte glädje och skratt. عوشتكم زي اللي سمعت أبيوتكم كتري ويدخلون يخم. Det är känsla som inte finns i er inre, så kan ni inte förvänta er att se det i era liv. انت دا عوشتكم بجوهي كجزء أفكيدكم هيوتكم دم ناي جوهي هيوتكم زخون ركز عيناتكم. Och var helt övertygade om er inre är fylld bekymmer och sorg, så kommer era liv också se ut som det. مخنياتو دجاوي هيوتنا نتناي وشت أو سمعتنا نحسبنا نيدمسل. Och det är för att vår yttre liv speglar sig från vår inre människa. سلازي قبل بسبب زحدر رجوهسي نعو يسقطيلو. Det står bekymmer tynger en mans hjärta. بزتفعلالي من قد تحلف تقول يخم. Ni kan gå igenom många olika vägar. وحكيو نبغاز وصل نجارات قاتمكم خون خدلي. Och det kan stämma, saker och ting kan ha lett er till saker som kan bekymra er. جن كال زبالة أنا بابرالو. Men det finns ett annat liv som kan ge glädje. أكن زوجه نجار متيكا جيها بقو مسكاتي زوجه نجار متيكا بحاجوس نعوم مسحرك عليه. Det är möjligt att när bekymmer kommer mot en, istället för att leva i sorg så kan man leva i glädje. مخنياتو قبلبهم جوها حدر انت أقديفكم. För om ni tillåter bekymmer komma in i er hjärta, كتصقطكم يو. det kommer trycka ner er. مخنيات مسحف قدس قبل بسبب حدر جوها ينعو يتصقطي. Det står det tynger en mans hjärta. هيوتكم بستفعل عليه حماق نجار كتسقط كجمري. Och era liv kommer bli tyngda av allt det dåliga i livet. تعناهم بتعنا مسأن كتسقط كجمري. Er hälsa kommer orsakas. أمرهم بتشنكت كتسقط كجمري. Er sinne kommer tryckas ner. بزحناتكم نجار بأملاخ أو زي كون نجار كتسقط كجمري. Och allt som tillhör er kommer bli tryckt, allt som inte kommer från Gud. مخنياتو جوهي قبلبهم كحدر أفكيركم يخم. Och det är för att då har man tillåtit bekymmer komma i ens hjärta. سلازي متان أبناي تصور نابرا أبناي شخم نابرا أبناي متسكات نابرا كيت نابرو. För att ni inte ska behöva leva ett liv i sorg, i bekymmer och en tyngdhet. جوهي قبلبهم كحدر أي تفكروا. Så tillåt inte bekymmer komma in i er hjärta. انت دقا نزتوالا شو نقراتكم دقيمكم دقاقيمكم نعون حسبكم تحدرخونكم. Eller om ni sitter och mediterar konstant på allt det som bekymrar er och dag in dag ut utan ni lägger. انت دقا نزيت عودكم لهم نقرات جيزي هيكم كتحسبوا طوعلوخونكم. Eller om ni sitter och spenderar era timmar per dagen, det är saker som ni har misslyckats med. انت دقا زتقاقكم موجيقات ما نزقبركم ما أبسان عوخت حسبوا طوعلوخونكم. Eller om det är tankar som har gjort att det är misstag ni har gjort i era gamla liv, att ni sitter och tänker på det. كابقواهي أي تملطونيخم. Då kommer ni inte komma undan bekymmer. مخنياتو قواهي كاب تحسبوا حسابات زوات سمعيتي. Och det är för att bekymmer är en resultat av de tankar som ni tänker på. سلازي مسحف قدس مسؤول تححيزو السنايك الجنايلو باهي بلويلو. Men sen direkt efter versen står det ett vänligt ord ger dig glädje. بخلا أزراروا سناي بزي كونا حسب كم مستنتان قواهي مت. Så om du inte sitter och mediterar på en vänlig rätt tankar så kommer det orsaka att du får bekymmer. سلازي لومي متان نقراتكم كتعوتو لهم. Så idag för att ni ska segra era liv, بقوم مقواهي كدف. så sluta bekymra er med dem. زقاها خمولو نقر أي تعوتو لونيخم. Allt som ni bekymrar er över kommer ni aldrig segra över. زقاها خمولو نقر أي توتو لونيخم. Ni kommer aldrig lyckas ta er ut från någonting där ni bekymrar er för. زقاها خمولو نقر أي تعريمو ليخم. Och allt som ni bekymrar er över kommer ni aldrig kunna fixa. بقل نقر أي تجنو. Så bekymra er inte på något sätt. أي تقواهي. Så var inte i sorg. أملاق مزاهمي. Gud är med er.